din tur, presentera den. Denna dans, den heter rökt fiska. Ja. Rökt fisk. Fisk! Fisk. Fisk. Fisk! Nej. Nej. Så, detta. Ja. Du gör dem i smuts. Du gör dem i smuts. Gå kammare. Nej. Gå kammare. Din smuts. Du I är. alla fall. Nu. Berätta. Jag kommer inte ihåg. Gärna bara lite. Det är samma. Detta är rökt fiskdansen. Dansen. Dansen. Rökt fiskadansen. Ljus. Nej. Visa! Din tur, visa. Jag inte kommer ihåg. Det är samma som rökdans. Man tar vänster ben, höger ben. Och höger ben mot vänster ben. Nu tar... Nej! Nu tar höger ben mot vänster ben. Nu! Sen så. Sen klappa handen. Klacka. Klappa. Ja. Klappa handen. Och sen när man gungar. Vänster. Ja. Vänster. Höger. Och vänster. Höger. Bra. Kan det. Kan det ja? Kan det. Sen. Nej. Du gör fel. Sen när man gungar tar man fisken. Fisken. Detta är den rökt fiskdansen. Dans. Detta är den rökt fisk. Detta. Bra. Den lever men den är bara död för den är rökt. Vi lever den rökta fisken. Sätt musik. Ja, jag sitter här. Nej. Man hör inte. Ja. Sätt för fan. Jag bara tar något. Men. Bra. Vi kör den rökt fiskdans. Ja. Där. Okej. Höger ben, vänster ben. Okej. Börja gunga först. Så. Och nu sätta fisk. Där. Fisk. Detta är en rökt fiskdans. Sen var det slut. Det var det ja. Det var det. Åh, vi vann. Nu ska upp och stänga upp.